Nu ska vi titta på hur man kan framställa komplexa tal som vektorer. Och vi ska också se hur man kan både addera och subtrahera komplexa tal med hjälp av de här vektorerna. Om vi börjar med de två komplexa talen u och z, så kan båda de här två illustreras som punkter i det här komplexa talplanet. Där det komplexa talet u som är lika med 3 plus i skulle motsvara punkten som har en realdel som är 3 och en imaginärdel som är 1i, och då hamnar vi där. Och talet z skulle vara 1 som realdel och 4i som imaginärdel. Och då har vi två punkter i komplexa talplanet som motsvarar de här två komplexa talen. Men nu ska vi framställa de här talen som vektorer. Och då drar vi ett streck från origo som pekar med en pil precis på den punkten där vi har u. Och då får vi en riktad sträcka som vi kallar för en vektor. Och då har vi en vektor som plötsligt motsvarar det komplexa talet u. Och då ser vi att den är riktad från origo och pekar på den punkten som vi förut pratade om. Och på samma sätt kan vi göra med det komplexa talet z och säga att den här vektorn motsvarar talet z. Nu ska vi se hur vi med hjälp av de här två vektorerna kan addera u och z. Alltså vi ska ta u plus z. Och det här skulle innebära att vi i så fall adderar två vektorer. Och det kan man göra på lite olika sätt. Men ett sätt är att börja med att parallellförflytta den här riktningen som den här vektorn har. Och vi lägger den här riktningen precis vid pilspetsen där. Och så drar jag ett streck på det här sättet. Och så gör jag samma sak med den andra vektorn. Så att jag parallellförflyttar den tills vi kommer till pilspetsen där. Då bildas det ett parallellogram här som kan kallas för ett vektorparallellogram. Och att addera vektorerna u och z innebär att vi tar vektorn u och sen förflyttar vi vektorn z och lägger den precis där u slutar. Så vektorn z parallellförflyttas och får ett nytt läge. Men den har samma riktning och samma storlek, så det är samma vektor z. Summan då av de här två vektorerna motsvaras då av diagonalen från origo till där vektorn z nu pekar. Det vill säga, den här vektorn är summan av u och v. U och z hade jag kallat den där. Och då kan vi se att den pekar på en punkt som har en realdel som är 1, 2, 3, 4. Och en imaginärdel som är 1, 2, 3, 4, 5, alltså plus 5i. Då får vi 4 plus 5i. Och det ser vi att om vi lägger ihop de här två talen precis som vanligt, att vi har en realdel som är 4, 3 plus 1 är 4, och 1i plus 4i blir just 5i. Dessutom så kommer, precis som förut, absolut beloppet av den här summan av vektorerna motsvara längden på den här vektorn som vi har där. Nu ska vi gå vidare och titta på hur vi kan subtrahera komplexa tal. Om vi börjar med att göra som vi gjorde, eller som vanligt kan vi säga. Vi tar u minus z. Det skulle innebära att vi tar 3 plus i minus 1 plus 4i. Och när vi förenklar det här så tar vi först bort parenteserna så att vi får 3 plus i minus 1. Men så förändras plustecknet där till minus och vi får minus 4i. Och lägger vi ihop realdel och imaginärdel för sig så får vi 3 minus 1 som är 2. Och vi får i minus 4i som är minus 3i. Det vill säga differensen mellan de här två vektorerna ska vara det nya komplexa talet 2 minus 3i. Men nu ska vi utföra den här subtraktionen med vektorer istället. Och det vi ska använda oss av då det är att till att börja med så ska vi fortfarande ta u minus z. Men det här kan vi skriva om som en addition. Och den additionen skulle i så fall vara u plus minus z.
Vi ska titta alldeles strax på vad det betyder. Vi börjar med att ta fram de två vektorerna igen. Då har vi vektorn u där och vi har vektorn z. Nu ska vi ta vektorn u minus vektorn z och titta vad det innebär i det här komplexa talplanet när vi har vektorer som representerar u och z. Här har vi fått fram att utföra den här differensen, det är samma sak som att ta vektorn u och lägga till vektorn minus z. Men hur får man den? Ja, det där är samma vektor som z fast den är vänd åt andra hållet. Så vi vänder den precis rakt neråt istället. Det vill säga vi börjar i origo och så har den samma riktning men pekar åt rakt motsatt håll. Så det här är vektorn minus z istället. Och att ta differensen mellan u och z är samma sak som att addera u plus minus z. Det vill säga att vi ska ta vektorn u och sen ska vi lägga till vektorn minus z. Och det gör vi som vi gjorde här borta. Jag börjar med att parallellförflytta riktningen så att det sträcker så. Och det gör jag med båda vektorerna. Parallellförflytta den riktningen också ner dit. Och då har vi ett parallellogram. Och så utför jag addition. Jag tar vektorn u där. Och så lägger jag till vektorn minus z, alltså den här vektorn. Som jag då parallellförflyttar. Och lägger starten där u slutar. Och så drar jag ner vektorn så att vi har minus z där nu. Och då kommer vi till en punkt som är precis summan av de två vektorerna. Och diagonalen då från origo dit är precis samma sak som u plus minus z. Som i sin tur då är precis samma sak som u minus z. Och då har vi den vektorn där. Som är den här differensen. Vi märker till nu att vi ska kontrollera att det verkligen stämmer. För den här vektorn u minus z då, den pekar på en punkt. Som i det komplexa talplanet kan beskrivas med en realdel som är 1, 2. Och en imaginär del som är 1, 2, 3 minus 3 i. Och då ser vi att det var precis det vi fick fram som vanligt där uppe. Och då har vi vektorn u minus z. Det vi ska lägga märke till då det är att om jag nu parallellförflyttar den där riktningen upp tills vi stöter på vektorn z:s spets där så visar det sig att den här riktningen den sträcker sig precis mellan spetsen på z och u. Och eftersom absolutbeloppet av u minus z är vektorns längd där så visar det sig att det är precis samma längd, det bekommer sig av symmetrin också, som vi hittar mellan spetsarna på u och z. Så även där har vi u minus z. Det här innebär att u minus z tydligen också kan tolkas som avståndet mellan punkterna u som hittar där och punkten z. Och vill vi bestämma det avståndet så använder vi oss av Pythagoras sats. Vi tar u minus z som då är avståndet mellan de två punkterna. Och Pythagoras sats, vi tog då roten ur och så tar vi tvåan därifrån i kvadrat plus trean där i kvadrat. Och beräknar vi det där så blir det roten ur 13 som är avståndet mellan u och z.